Träna ord och fraser. Lyssna och tala. En dröm, flera drömmar. Sann, växte upp, växer upp. En by, en bondgård, flera bondgårdar. Odlade, odlar. Bomull, majs. En stora syster, ett småsyskon, flera småsyskon. Hjälpa till, hjälper till. En gård, flera gårdar. En skolbok, flera skolböcker. Fortsatte, fortsätter. Drömma, drömde. En granngård. Kär, försökte, försöker, glömma igen. Nu är det en ny sida. En intervju, flera intervjuer, tjäna pengar, turkiska, kurdiska, förstod, förstår, ingenting, en kamrat, flera kamrater. En lapp, flera lappar, satte upp, sätter upp, övade, övar. Ett universitet, flera universitet. En förskollärare, flera förskollärare, tar tid. Mitt kök. Jag har rosa väggar och björktapeter. Jag har parkettgolv. Jag har vita köksluckor. Jag har en diskbänk. Jag har ett kylskåp. Hus. Jag har en frys. Jag har vita köksluckor och vita lådor. Jag har tre lampor. Jag har två fönster. Jag har ett vitt bord och fyra stolar. Jag har en matta under bordet. Jag har en vas med blommor på bordet. Jag har frukt i en skål. Jag har två tavlor på väggen. Jag har bestick i lådorna. Jag har en stekpanna på spisen. Så där, det var de orden och texten till Ghazalis dröm. Och vi ses onsdagen 20 maj klockan 10 utomhus. Välkomna 1B. Hälsningar Mona och Victoria. Hej!